Vi ska se om vi får det dåligt på en slav. Ja, det var bra att börja. Vi tänkte börja med en liten melodi som heter Harrisburg. Yeah.
tror ni låter som vi låter? Och varför tror ni vi spelar som vi gör? Jo, igen. Tidens tempo. Yeah.
Nästa låt är tyvärr ny. Och det handlar om alla vi killar som så gärna vill bli. Så vill vi hämna mammor och hämna tjejer och slippa göra lumpor och hämtning på barn. Och den heter Jag vill bli. Thank you.
Thank you.
kan ni göra det? Vi tar ett litet break strax och öppnar och släpper in en grota luft här. Okej. Okay. Jag får med en massa ett basstatt här. Kan du ta sluten? Och hjärnor som bara vänts upp och ner så här. Thank you.
Oh, who I'm calling, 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 I
lover, so jag är med. Min kärlek är kärlek. Känner en annan. Snart att de kommer, snart för vi är av. Vet precis vad de gör med dig nu. Yeah.
Tack så mycket.